I en gles tallskog i Västergötland kan man hitta en plats som kallas Falks grav. Den är utmärkt med ett järnkors med inskriptionen Falk 1855. Graven är flitigt besökt då det vilar en legend över den. Det sägs nämligen att det ligger nya blommor vid graven varje dag sommartid. Vem som lägger dit dem vet ingen. Här avrättades och begravdes rånmördaren Jonas Falk den 21 november 1855. 15 månader tidigare hade Jonas tillsammans med sin styvfar rånat en postiljon. Under rånet ska Jonas ha skjutit postiljonen i ryggen som då avled. De kom då över 2000 riksdaler som på den tiden var en förmögenhet. Det var av en annan orsak som man fann Falk och delar av bytet då polisen skulle gripa honom för ett annat brott. Som fånge visade Jonas Falk stark ånger som gjorde att han ville sona sitt brott och avrättas. Hans styvfar däremot ansökte om nåd och fick det. Strax innan han skulle avrättas bad han om att få säga några sista ord. Det här är vad han sa. Här känn i god vänner att syndarens lön är döden, men Guds gåva är det eviga livet. Sedan halshögs han. Här på den gamla avrättningsplatsen mitt i skogen gjorde vi en paranormal undersökning. Det här är vad vi fann. Nu är Falks grav. Satt igång plasmaboxen för att se om vi kan få kontakt med någon här. Ja. Och vi har riggat upp kameror runt hela graven och olika utrustningar. Alltså, vi har ljuspuckar och diktafoner. Vi har diktafoner lite längre ifrån också. Eller hur? Vem är det vi pratar med? Jonas Falk ser det ut. Okej, är det någon som skojar med oss? Vad gjorde du? Avrättades. Hur avrättades du? Hur dog du? Ena är där av Tense, vet du? Oj! Den där, Tense. Shit, pomfrit. Kanske det är han i alla fall. Huvudet högs av. Ja. Okej. Frågan om det var han som tände lampan. Vem var det som tände lampan bakom oss här? Ande. Hur många andar finns det här just nu? Det var stoppade som bara. Hur många andar finns det här just nu? 8. Har alla blivit avrättade här? Ja. Var ligger du begraven någonstans? Ligger du begraven här där korset är? Nej. Du är begraven på ett annat ställe. Men det är här i skogen, eller? Ja. Okej. Är du fast här? Nej. Vad kommer du hit för då? Berätta. Ja, kom in. Berätta min version. Okej. Ovan med vapen. Vad hände med vapnet? Vad gjorde du med det?
råkade avfyra eller? Det var inte meningen eller? Okej. Varför bad du inte om nåd som din kompis gjorde? Hade? Döda. Okej. Tror du inte att du hade fått någon nåd? Men du vill inte ha någon? Kände du skuld? Känner du fortfarande skuld? Vad gör du nu? När vi testade med Ouija-brädan, då fick vi kontakt med en som sa att han hette Jonas Falk. Och då frågade vi hur han dog, att han blev halshuggen här, precis här, där korset står. Och det var inte bara han som blev halshuggen här, det var flera stycken. Ja. Och så även att några häxor hade blivit avrättade här också. Ja. Men vi får kolla om det stämmer. Det vet man aldrig. Och vi har fått att ljuspuckar har tänts av sig själva. Ja. Några gånger nu. Det var ju intressant. Inte en kotte i närheten. Jo, kottar är det ju förstås. Ja. Där fick jag till det. Det finns massa kottar här. Som sagt hade jag redan börjat hända saker. Vi har fått svar på SP11. Vi har fått kontakt på Ouija board. Och ljuspuckarna har börjat tändas och sådär. Så att någonting är det som är här i alla fall. Ja, det är det. Vad? Det får vi kanske reda på under kvällen eller natten. Vi får se. Just det, vi fick kontakt med någon som kallar sig Jonas Falk på Ouijan. Han ville berätta sin historia om vad som hände. Och han sa att han var inte van vid vapen. Det var inte meningen att det skulle skjutas. Det var olyckshändelse. Ja, men han stod för det han hade gjort, så. Och det var därför han inte ville be om nåd. För han ville sona sitt brott helt enkelt. Sa han på Ouija. Om det nu är han, det vet vi inte, men det var intressant. Ja. Något som vi tyckte var väldigt konstigt var att trots att det var mitt i sommaren och solen fortfarande var uppe så hörde vi inga fåglar. Skogen var i stort sett tyst förutom flugor som surrade. Hallå, är det något här? Hej. Är det Söderhamn? Är det något här? Det är Jonas. Du kommer att prata här då? Åh, den var där. Ja, Om du överlever. Akta för de svarta månaden. Ojsan! Jag snubblade. Nej, Nej, det kan det inte. tändes nu. Jag vet inte om det var så att jag stod här och Vi ska se när släkten. Ja, vi får börja. Klart på texten också. Nej. Det var inte jag. Välkomna. Tänd någon mer lampa om det här. Kan du tända den där lampan igen?
Vad vill ni? Vad vill ni? Vad sa du? Ja. Vad vill ni oss? Kommer han in först? Ja, här. Kommer därifrån. Ja, ja, ja. Det lät som någon bakom mig. Ja, men jag tyckte också jag hörde någonting. Jag tänkte liksom, jo, men jag tänkte liksom, det var så konstigt lät som liksom helt någonting. Var det Jonas Falk som vi fick kontakt med som ville berätta sin version av vad som hände? Vi hade minst sagt en spännande natt. Falks grav är en mystisk plats där man definitivt inte är ensam.